Sir, republiken kommer till attack. Vad ska vi göra? General Grievous. Skicka alla trupper ut. Och du, gå också ut. Yes, sir. Hum. Du, robotarna kommer. Jag vet, sir. Okej, i alla fall. Var försiktig när du flyger. Det är väldigt många. Yes, sir. Bra gjort. Tack. Gäller det när alla trupper ute? Ja, sir. Luke? Ja, var försiktig. Okej. Jag tror vi har segrat. Pjum! Nu måste jag fram. Hello! Hej Luke. Jag skulle gärna vilja kämpa dig mot mig. Jag vet, och jag också. Jag ska döda dig. Jag med. Efter jag tagit av min rock. Kom bara. Ja, gärna. Äntligen. Kampen är äntligen. Ja. Hej då allihopa. Hej då.